är inte typiskt. Frågan är om inte Husqvarna 564 XPG är årets, alltså 2025 års stora motorsågsnyhet. Jag tror det. Jag tycker att det är jättekul och vi blev inbjudna till ett pressevent i våras, var det väl? Som, jag måste bara dra det här för det är ganska kul. Lite luttrad var man, för man tänkte att okej, det kanske, ja, det blir några nyheter, kanske inte så mycket, utan, men kul att se. Men sen så blir man ju nästan mindblown när Husqvarna då visar upp en ersättare i princip till 560 och 562 som hade insprutning. Och nu har vi haft en demosåg här. Det är ju en förseriesåg och vi har haft den ganska länge. Sen så är det ju så att jag och Torbjörn, vi är ju amatörer när det kommer till det här. Vi har inte den kapaciteten att hantera de här typen av sågarna, så vi har ju låtit i detta fall Henrik Andersson testat sågen. Han jobbar professionellt med det här och kör dagligen en Stihl MS 500 i. Innan det så har ju han avverkat en hel hoper med sågar. Han har kört väldigt mycket 560, 562, 550, 346 naturligtvis. Och så vidare och så vidare. Så ja, superkul. Och vi kan säga som så här, att initialt så kan vi väl säga att ja, det här är en häftig nyhet. Det är en riktigt häftig såg alltså. En sak är säker, det är att den här nyheten, det är verkligen en nyhet och det är en häftig såg alltså. Husqvarna har fått till en välbalanserad, riktigt bra såg i typ 60 kubiksklassen och dessutom med bränsleinsprutning. Vi har ju naturligtvis testkört åt alla håll och kanter och vi har även benchmarkat mot lite andra sågar. Nu har det främst varit Stihl MS 500 eftersom det är det som Henrik har och det är det som han jämför med. Och naturligtvis så slår ju inte den här 500an i cookie cutting och sånt där som vi har testat. Men med det sagt så är den inte långt ifrån heller. Mycket intressant alltså. Och ska vi då ta fram några positiva saker, riktigt positiva saker, så är det ju att Husqvarna har lyckats byggt en såg som
har kraft, har balans för ett 20-tum svärd för att kunna avverka grövre grejer. Vi snackar ju rotkapning och skördare. Vi snackar fröträställningar som ska ner och så vidare. Så det har de ju lyckats med. Och då har de lyckats med att få till en väldigt smal och hanterbar såg som gör att den blir väldigt bra för kvistning. Henrik noterade flera gånger att den är väldigt bra för kvistning. Så det här är riktigt spännande. Jag tror att proffsen har garanterat nu fått ytterligare lite huvudbry när de ska byta såg. Kanske en medveten skogsägaren också. Men här kommer vi kanske till en sak som jag skulle vilja lyfta i det här. Och det är just det här med att den här sågen hamnar nu lite i ett mellanläge. Jag ska försöka förklara vad jag säger. Det är alltså, du har de här nya sågarna som har kommit nu det sista, bland annat de med MS500 i spetsen. Den är lite tyngre, den är på 80 kubik och den är starkare. Den väger naturligtvis lite mer. Den är inte lika slimmad som Husqvarnan, men det gör liksom att valet blir ju väldigt, det blir väldigt svårt att välja såg. Det var nog enklare förr i tiden, tror jag. Och sen så har du då de här som typ mig och Torbjörn. Jag tror inte vi är unikum i det här, utan jag tror faktiskt att det finns en ganska stor marknad hos självverksamma skogsägare. Men då kommer ju den här problematiken in med att 50-kubikarna idag är så pass effektiva. De hanterar ju 18-tumsvärd och ja, det lilla man kanske kör med lite grövre träd. Men då fixar man det med en lättare såg. För det är det som är... Där har du egentligen en ganska stor grej i det här, tycker jag. Den väger alltså nu när vi har kört med den ett tag, så den får lite smuts och sånt där på sig, så väger den 8,1 kilo med 20-tumsvärd. Stil MS500i med 20-tumsvärd med lika mycket grunka i då, om vi säger så, väger 8,6. Så det är 0,5 i drift där. Men går man ner så ser man ju att man kommer ju nästan, vad blir det nu då? Ett drygt kilo i alla fall skillnad om man väljer en 50 kubikare med kanske 15 tum om man klarar det. Så det där är lite svårt. Jag tror garanterat att det här är en grym såg. Inte tu tal om saken. Jag tänker lite mer, när jag var lite negativ här nu, så tänkte jag lite mer ur marknadsperspektivet. Och där så kanske, ja, får man drömma, så hoppas jag att Husqvarnas nästa såg ut blir att de kör en liten sån här reunion på 346an. Och att de kanske lägger bort lite fokus från 550, så att kan vi inte få en 546 XPG med fueling action som har ungefär samma vikt som en 346. Oj, oj, oj. Då snackar vi. definitivt. Så, men med det sagt så mycket intressant såg. Mycket intressant. Och jag tror att du har många proffs ut i landet som jag tror kan vara intresserade av det här. Den här sågen. Så det ska bli spännande att följa den ut på marknaden. Riktigt spännande. Det ska bli roligt att se och läsa och skriva om medlemmar på Skogsforum som kör den framöver. Och så får vi helt enkelt se vad det går. Från testet då, var det bara positivt? Ja, det var väldigt mycket positivt, kan jag nog säga. Jag har väl egentligen två saker sen när jag intervjuade Henrik efter det här. Och de två sakerna var nummer ett. Jag frågade honom om du skulle byta såg nu. Och den här fanns på marknaden. Skulle du slå till på den här då istället för MS500?
som han kör med. Och då var hans svar, och det är ju vad han tycker naturligtvis, men hans svar var nej. Jag kör fortfarande med, jag skulle köpa en 500 till. Du har mer brutal kraft i den. Sen så är den lite sämre på kvista, men det är ju inte så jättemycket kvistning som de här professionella gör idag egentligen. Det kan vara första, andra stocken, sen så kanske en skördare tar vid, eller också blir biobränsle till exempel. Samma gäller ju vid fröträdställning. Så ja, det är väl lite sådär. Sen så nummer två var ju att det här är ju en förserie såg vi har fått, och den är nog inte riktigt optimerad än. Vi hade lite svårigheter ibland, av och till, att starta den, både kall och varm. Men jag nämner det för jag vill vara riktigt ärlig, men samtidigt så vill jag även säga det, att det här har ju garanterat Husqvarna fixat tills de kommer ut i butik. Ja, kör. Ja, gör det. Absolut.
Så, spännande, kul, riktigt kul att Husqvarna går på insprutningsspåret. Nu är vi nog här för att stanna och tänk om vi får en 546 XBG. Oj, oj, oj. Hej så länge, ha det bra.